Hej, hej. Tack för idag. Eller, det är inte ens börjat. Men nu ska vi bara se om ljudet är på. Tack för idag. Är det inte något sånt trädet hos Pippi säger? Kanske bara jag som tittar på Pippi. Eller min son då. Web app slides git pull. Det är så vackert. Då går jag en liten stund och kör en sista publish en agenda och lite sånt. Mm. Vi ses om 10 minuter när det börjar.
så då så då så. Nu var vi tillbaka. Shit. Ska vi börja? Då börjar vi. Kusmen 2. Vi är redan klara av en vecka. Eller en och en halv är vi väl redan på nu. Och den här veckan tänkte jag att vi nu, i alla fall i första omgången, eller här under föreläsningen, skulle titta lite på vad som egentligen begränsar oss på en mobilenhet. Vilka faktorer som gör att vi måste tänka lite extra när vi designar våra appar, våra olika GUI-element och vad man även kan tänka på när man, vilken sorts appar man bygger, hur man kan tänka lite att man kanske kan begränsa mängden bilder, i alla fall se till att de bilderna som man skickar till exempel är tillräckligt eller rätt storlek. Hur mycket JavaScript och hur mycket CSS man skickar. Och vi ska titta på ett litet verktyg i Developer Tools som gör att vi kan testa och ladda olika webbsidor men med olika hastigheter på vår internetuppkoppling. Nu ska vi se, vi ska ladda om här. Jag var och gjorde en liten commit här med en agenda, jag tänkte vi behövde ha det. Så vi tittar lite på mobila enheter, hur vi kan de här begränsningarna. Vi tittar lite på design och så vidare. Sen kommer vi titta lite på SAS, hur vi skapar byggkedjan för det. Kommer vi titta lite grann på JQ. Och vi får en liten utmaning i JQ. Ni har ju alla läst Python-kursen och där körde vi ju sådana här 10 minuters utmaningar och vi kör en sån med JQ då med. Så blir det lite aktivitet för hjärnan också, inte bara sitta och lyssna på Emil. Och sen andra delen här av föreläsningen kommer handla om JavaScript, funktionell programmering. Vi ska titta lite på magiska nyckelordet this. Det kan i alla fall verka väldigt, väldigt magiskt, men det finns 4 regler som vi ska titta på och i vilken ordning de reglerna gäller. Och då vet vi alltid vad this är. Och sen ska vi slutligen titta på delegation. Det kommer att bli en del bashning av arv idag i O. Så Mikael kan väl basha tillbaka sen i eftermiddag. Då han ska prata om arv.
Arv funkar inte jättebra i JavaScript och vi ska titta lite på bland annat varför. Och hur man kan göra istället. Kommer heta komposition eller delektion. Så vi fortsätter. Steve Jobs, när han introducerade iPhone, original iPhone hösten 2007, tänkte jag fick illustrera rätt bra vad som har hänt på 12 år. Vi gick alltså från att ha telefoner som hade 16 knappar eller hur många en sån hade. Man kunde ringa och man kunde skicka sms och så kan man spela Snake. Till att vi nu har en liten skärm och kan göra i princip vad som helst. En av jag minns ett citat av en av de utvecklarna, designarna på Apple, som när han hade fått tag i en av prototyperna på iPhonen och när han visste att det här var the shit, det här kommer att ändra världen. Det var när han hade tagit med på toa och satt och uträttade sina behov och kunde samtidigt läsa nyheter. Där fattar han. Det här kommer förändra hela världen. Så lite häftigt vad som har hänt på 12 år. Man har aldrig klarat sig utan telefon nu. Men vi är lite begränsade. Vi har inte så jättestor skärmstorlek. Och vi använder fingret för att peka. Så två saker vi ska tänka på. Det är att vi gör våra knappar som gör temat för veckan i SAS-grejerna tillräckligt stora så vi kan klicka på dem. Och att vi har tillräckligt mycket yta mellan de olika objekten, GUI-objekten vi har, så att vi inte klickar på fel sak. Så där har vi två saker definitivt som är viktigt. Sen är andra saker vi kan tänka på rent webbutvecklingsmässigt. Skicka aldrig en PDF till en mobil. Använd en webbsida istället. Det är så jättetradigt att sitta och zooma och hålla på. Fixa till en ordentlig hemsida istället som fungerar responsivt. Textstorleken. Ofta så blir det väldigt, väldigt lite på mobilen. Vi såg förra veckan hur vi ser till att det här blir jättebra. Sen kommer vi ju i kommande kursmoment, kursmoment 3, kommer vi titta på formulär. Hur vi kan anpassa formulär för mobila enheter, hur vi kan anpassa tangentbordet på en mobil enhet. Vi är vana vid att vi har ett helt vanligt tangentbord på en dator där vi har alla knappar. Finns ju inte riktigt plats för på en mobilenhet. Så nästa vecka kommer vi titta lite på hur vi anpassar tangentbordet. Ska vi skriva en telefonnummer så finns det ingen anledning till att vi börjar med QWERTY-tangentbordet. Vi kan visa siffror istället. Ska vi skriva en e-post, kanske smidigt att ha snabblad där. Sen kommer vi i kursmoment 4, titta på tabeller och hur vi kan visa mycket data på liten yta. Så vi kommer fortsätta med det här storlekstemat rakt genom kursen. Hur vi anpassar olika designelement till den lilla enheten på mobilen. Eller lilla skärmen på mobilen. I kursmen 5 fokuserar vi enbart på att få våra appar bli native. Så där kommer vi inte göra så jättemycket med SAS eller CSS. Men i kursmen 6 ska vi titta på en liten läcka sak. För ni har säkert tänkt på när ni till exempel går in i inställningsappen. Alltså händer det små subtila animationer. Och vi ska själv göra dem med CSS i kursmen 6. Så man får en liten snygg animation när man går in eller ut av en vy. Vilket är något av det som i många webbappar saknas för att få den här helt native-känslan. Så det blir kursmen 6. Men vi kommer jobba kontinuerligt med storleksgrejerna under hela kursen. Internetuppkoppling. Vi är vana vid när vi sitter med en dator så har vi en sladd eller i alla fall någon form av Eduroam, wifi, grunk. Och det går hyfsat snabbt. Men vad händer när vi går ut i världen och vi ändå vill kunna sitta och i så fall blir det ju, om det är ute i skogen, så blir det ju på ytterdasset istället för på toan. Vad händer då när vi ändå vill läsa våra nyheter? Och öppnar vi då upp developer tools
Ja, nu ska jag se om jag hittar här. Va? Ja, det kan vi börja med. Ja, där finns det ju direkt inbyggt. Vi tar det i mobilläge. Vad händer när vi inte har förmånen att ha fantastisk internet? Oftast som utvecklare så sitter vi ju på fantastiska linor här. Jag har ju en gigabit rakt in i datorn på kontoret. Man sitter och utvecklar allt och snabbt. Spelar ingen roll om vi laddar 8 meg bilder. Det spelar ingen roll om vi laddar 2 meg JavaScript. Det spelar liksom ingen roll. Det går fort ändå. Men vad händer om vi sitter ute i skogen? Det kan vi testa genom att använda throttling-verktyget. Allt som oftast så är det förvalt no throttling, det vill säga att vi begränsar inte laddningshastigheten. Men vi kan ju 4G, vi är fortfarande inne i Karlskrona, vi åker från torget in i Karlskrona. Och vi ser att ja, men det är ju perfekta lagom det här, det går jättebra. Kan vi lägga den på något, man kan få den. Så. Vi ser att ja, men vi får våra nyheter, vi kan nog till och med titta på lite videos och sånt om vi vill. Men sen hamnar vi ute i, vi ska i alla fall nå om Rödeby innan det är 4G. Låt oss titta på vad som händer när vi börjar hamna någonstans på bra 3G. Där ser vi bilderna. Kommer ta lite, brukar ta lite tid. Det tar lite längre tid att ladda. Ja, 2G, det är kanske är farligt att gissa in på. Det gick ju. Jag tror att vill vi testa det riktigt så kan vi ju ladda om utan cache. Jag tror den här cache är en hel del. Men vi ser ju rätt snabbt att vi går över 3G. Det börjar ta tid att ladda upp bilder. Det ser nästan ut som ett klassisk 56.6K-modem där man laddade 3 rader i bilden varje gång. Vi ser att vissa saker tar tid. Bilderna här nere har inte laddats. Och så. Ett riktigt bra designverktyg tycker jag det här att man faktiskt testar sin webbplats på olika laddningshastigheter. Det är inte alla i Sverige ens, där vi är en av världens mest utvecklade länder på just internetfronten i alla fall, som ens har möjligheten för att vara på 4G. Det är 3G, det är 2G, GPRS, om det är riktigt illa. Se till att använda throttling-verktyget. Så får man en liten uppfattning om vad är det egentligen som tar lång tid på den här hemsidan. Är det bilderna som behöver minskas? Är det JavaScripten som vi laddar in som behöver komprimeras, CSS:en? Behöver jag ladda allt på mobilen? Kanske kan gömma lite saker. Ta bort saker. Vissa sådana saker kan man ju se till att man inte laddar. Så designverktyg 1 idag kan vi väl kalla det. Throttlingverktyget i developer mode. Jättetrevlig grej. Testa så att allt laddas i rätt hastighet. SAS då. Vi har ju eller jag har ju lite exempel program här. Jag tror vi måste få så. Det finns ju i repot lite exempelprogram. Jag ska se till så jag pushar upp lite det här också som jag gör under föreläsningarna. Men just nu så får vi nöja oss med det som jag har förberett lite. Och jag har gjort i ordning en liten hemsida. Så. Och med exempelprogram för kursmen 2. Och jag tänkte att vi skulle använda den exempelhemsidan under hela föreläsningen. Så det är även här vi kommer skriva den JavaScript som vi ska skriva senare. Nu gick det fel här. Inte den vi tittar på. Så jag gjorde i ordning en index.html-sida. Jag har skrivit lite grann. 0.02
Playground. Några element och lite sånt. Jag har gjort i ordning en webpack-konfigurationsfil precis som vi gjorde i måndags. Vi har main-filen. Jag har bara gjort lite stubs eller vad man ska säga. Så det är inte så mycket i dem. Mer bara så ni slipper titta på det jag skriver. Tråkig kod. Vi laddar in en dist.bundle. Vi skapar dist.bundle i webpack.config.js. Och jag har ju installerat än så länge webpack och webpack CLI. Men jag har ju inte kört npm install på den här datorn. Så jag har ju inte mappen med node modules. När man har en sån här fil, vi pratade lite om det här med dependencies, att vi skrev minus minus save i måndags. Och här, i det här fallet har vi ju skrivit minus minus save dev. Då hamnar de som dev dependencies. Och när vi då kör npm install så kommer den ta de dependencies som vi har lagt i vår package.json-fil. Och sen kommer de installera dem efter ett tag. Och det här är ju helt fantastiskt när man är flera som utvecklar mot ett projekt där man alltid vill se till att alla har samma versioner av de olika dependencies. Att man då har det här package.json som är vår konfigurationsfil för vårt JavaScript-projekt på något sätt. Vi vill ju även installera SAS. Npm install minus minus save dev SAS. Finns ju ingen anledning till att vi stoppar det i byggfilerna sen. Så vi kör ju minus minus save dev. Vi har alltså ett paket nu, SAS. Och jag har gjort i ordning för det första en base.sss-fil. Och sen har jag fyra stycken olika filer. Jag tänkte vi skulle titta lite på dem. Jag har en performance normalize som vi även så förra veckan, tror jag. Sen har jag en container, en typography on variables. Och jag tänkte bara vi skulle titta lite lite grund på det här, och vi kommer ju fortsätta kommande vecka. Så om ni känner att SAS eller CSS preprocessorer är lite magi, så får det faktiskt kännas så. Det är rätt häftigt. Och fantastiska saker man kan skriva modulera i ett kod. Laddningsordningen här är rätt viktig. I och med vi, om vi vill använda till exempel variables i container, så måste ligga variables ligga ovanför. Så laddningsordning ganska så viktig. Vi skapar ett kommando i vår package.json-fil. Vi har ju, nu ser vi hur vi har SAS installerat. Så låt oss skapa ett style-kommando. Och nu får vi ju se. Det här kommer jag inte minnas. Base.sss. Och vi vill att det ska bli till filen style.min.css. Och sen är det väl, ska vi gissa på så här. Och så dubbel kollar vi lite här. Det är väl på en dessa kurser. Och knappar för mobilen. En hel del av det här är ju samma sak som vi tittar på då. Oj, här kan man, om man vill så kan man köra save dev istället. Se nu. Och vi scrollar ner. Längst ner så finns att man kan få det var nästan rätt i alla fall. Vi väljer att det ska vara style och compressed. Vi vill ju ha det komprimerat då vi som vi sa förut. Vi får ju väldigt stora CSS-filer annars, och det är smidigt att inte behöva skicka allt för mycket data. Så vi klistrar in style compressed. Låt oss köra SAS-kommandot. Och då var det då npm run style där vi la den under style-skriptet. Det finns ju inget style inbyggt i npm, så därför kör vi med run.
Då fick vi en style på min.css. Vi ser det komprimerat. Det är så lite som det överhuvudtaget kan bli. Och sen fick vi en mappfil också som mappar de olika filerna. Och om vi då för det första så måste jag nu starta upp webbservern. Nej, den är igång. Vad bra. Och gå hit så borde vi kunna localhost port 8080 och sen dit kommer vi ju fan sen inte. Det var inget vidare. Vi öppnar upp den. Sen går vi till C. Tryck in home. C tools. Tryck in home. Info. Där. Och sen öppnar vi väl index. På något som helst. Så, vi får upp en Common 02 Playground med normaliserad style. Så än så länge så har vi ju bara en, ja, det måste vara en H1 och sen en liten text. Vi ser vi har tagit bort all marginal, allt så. Så låt oss titta lite på hur vi kan lägga till lite i variabler, till exempel. Vi ska titta på till exempel hur vi använder variabler, hur vi kan sen återanvända dem i de två olika filerna container och typography. Vi har font color. Vi pratade förra gången om att man kanske inte vill använda helt svart. Så vi använder någon väldigt mörk grå. Vi vill ju ha att vi ska kunna importera lite typsnitt. Så vi kommer att hämta ett typsnitt någonstans ifrån. Font. Vi kallar den font body. Och font header. Så låt oss gå till. Vi såg ju Google Fonts förra gången och det funkade ju faktiskt hyfsat uppe lite, så vi tar väl samma igen. Google Fonts, vi får väl den här gången då välja något annat. Det kanske inte är något vidare bra för att visa upp. Det var inget heller. Vi tar två sans serif typsnitt. Vi ska ju se till att det ser bra ut på en mobil enhet. Jag tänkte att vi kanske kan välja PT Sans för vår brödtext. Och sen tar vi en lite mer smalare typsnitt för vårt för vår rubrik. Men samma familj. Så Peterson för båda två. Och sen tar vi och väljer import. Så. Och hoppa in i vårt variables SSS och klistra in. Då har vi då tillgång till våra två typsnitt. Och vi så jäkla mycket fönster. Vi väljer Peterson för vår font body. Så vi gör så. Och vi väljer samma för vår eller den andra för vår rubrik. Och när vi sen ska använda våra typsnitt i till exempel typography så väljer vi ju att H1 ska ha font family. Och då kan vi ju ange variabens namn, så font header. P-tagga är då font family font
Spoddy. Så. Vi minns ju att vi från förra gången, så gav vi alltid storleken för hela hemsidan som 100%. För att användaren ska kunna använda sina förinställda värden. Vi anger även för body att vi vill ha color. Och då vill vi ju använda font color. Så. Sen vill vi ju sätta storlekarna. Så här sätter vi font size 3M. 3M. Och sen definierar vi default size, och där väljer vi nrem. Och sen anger vi line height till 1,4. Vi definierar dessa två variabler så vi har möjlighet för att skapa det som i många fall kallas ett magic number. Och då kan vi helt enkelt använda våra variabler default size och helt enkelt bara gånga den med line height. Så nu helt plötsligt går det att göra såna ganska så basic matte uträkningar rakt i vår CSS, vilket kan vara trevligt. Låt oss hoppa tillbaka i vår typography.css, och sen vill vi ju ha att font size ska vara lika med default size, tror jag vi kallar den. Vi vill att radhöjden, så line height, ska vara lika med line height. Och sen vill vi både för H1 och för P-taggarna, paragraferna, sätta in margin bottom. Vi gör det med margin bottom. För H1 så vill vi ha dubbla magic number. Då vi vill ha lite extra avstånd efter en H1. Så då gör vi helt enkelt så. Och för vanliga paragrafen så vill vi bara ha magic number under. Så nu har vi ett smidigt sätt att använda variabler i vår SAS-kod. Så låt oss köra en NPM-run style en gång till och se hur det tar sig ut på vår playground. Vi ser nu att vi har bytt typsnitt, vi har lite marginaler och så precis som vi hade väntat oss. Egentligen rätt så trevligt. Då vill vi ju även, bara för att vi kan, ange lite för container. Jag har i index.html-filen angett att klassen container ligger på main, och då kan vi ju punkt container, och då vill vi helt enkelt padding, och sen tänkte jag att vi kan ju återanvända magic number och sen kör vi den gången 0,5, annars så blir det väldigt mycket padding, så vi gör på det sättet. Kör om vår style-skript och ladda om och få ett ännu trevligare. Sätt att titta på vår hemsida. Så nu har vi återanvänd variabeln, vilket kan vara trevligt. Det är därför vi skapar dem. Vi hade ju i även i övningen att man kan använda dessa lighten och darken funktioner, så låt oss titta lite på hur man gör det med. Jag tänkte att vi kunde istället för att det är helt samma färg, så kan vi ju använda oss av color, och då använder vi så, nu ska man stava till lighten, det är ju, då har vi ju vi ska välja en färg och vi ska välja ett amount.
färgen blir då fawn color. Och amounten, vi ljusar upp den med 20% då. Och kör vi den igen så ser vi att det blir en väldigt mycket ljusare färg. Och vi kör den då igen och laddar om och ser att vi då har ändrat vår rubrik. Och här har vi ju även möjlighet för att vi behöver inte använda variabler, men vi kan ju använda vilket hexvärde som helst egentligen. Eller RGB eller vad vi nu vill. Man kan väl till och med skriva färger rakt i om man har kan HTML-name. Men låt oss göra det någon form av mörkblå. 23 45 FF kanske? Nej. Den blev väl bra. Vi använder den som vår rubrik. Då så. Vi använder ju helt enkelt bara hexvärdena där. Det var lite om SAS, hur vi kan importera, hur vi kan använda variabler. Vi kommer i kursmen 3 titta lite på, nej, kursmen 4 titta lite på hur vi kan använda så kallat nesting. Där man helt enkelt om vi vill påverka alla P som ligger inne i container men inte P som ligger utanför, så kan vi helt enkelt lägga en P här och det blir då container mellanrum P. Så om vi tar denna och sen kör vi default size gånger 2 och sen lägger vi till och med en P utanför. Den har vi ju sen innan och vi tar index.html och lägger en P utanför. Hej, jag är en liten P. Ladda om vår CSS. Och vi ser då att vi har för stort det som är inne i och den andra har kvar sin storlek. Låt oss också titta lite på hur det egentligen blev med den här style.min.css. Vi får ju allt på en rad så det blir ju inte så jätteläsbart. Men vi ser ju att vi har alla våra regler här efter varann. Och vi ser ju att den container, vad det nu finns, container P, då får vi då font size 2 är det. Och det blir precis som vi har väntat oss att att det ska vara. SAS, jättetrevlig verktyg. Det används i botten av de allra flesta CSS-ramverken, till exempel Bootstrap, Foundation och vad de heter, Bulma. Som den här modulära delen som man kan använda sig. Och man kan ju till exempel se för Get Bootstrap finns det alltid möjlighet för customization, tänkte jag. Vi skulle titta på det brukar finnas med en stor knapp här uppe. Men man ser till exempel component, så då har man ju varit smart att lägga just buttons i en egen buttons modul och då kan man helt enkelt, om man inte vill ha med, nej men jag ska inte använda formulär i min, på min hemsida, så behöver man ju inte ha med den gruppen, och man kan då få ett lite mindre CSS som slutligen, det finns någonstans som man kan customize, jag minns inte vart det finns. Det ska finnas. Så, tillbaka till sliden. Nu har vi kodat lite. JQ.
Ni har ju, jag misstänker att de flesta har säkert tittat på det i alla fall, att det finns en liten uppgift i Kursmen 2 angående JQ. Jag tror också vi länkar till manualen då. Och JQ är ju ett verktyg för, vi kan ju titta vad de själv säger. JQ is a lightweight and flexible command line JSON processor. De som har läst Linux-kursen, det vill säga kurspaketerna, de har säkert tittat lite på set, AVK och grepp. JQ gör samma sak för JSON. Jag tänkte det vi skulle titta på egentligen var manualen. Och hur man kan använda lite av de här olika sakerna som finns i JQ. Det som man jobbar med hela tiden är att filtra i JQ. Och det simplaste filtret är helt enkelt bara punkt. Där får man med alltihopa. Så har vi en hello world input, så får vi hello world som output. Vi kan då välja ut vissa, och vi kan även, som ni också kommer upptäcka rätt snabbt, att kommer behöva två olika filter. Och då använder vi pipe för två olika filter. Så då kan man helt enkelt hämta ut de två olika filtrarna som man anger. Den här blir ju att vi hämtar ut hela arrayen, och sen kör vi på filtret name, och vi får då ut då vi ser att name är JSON och name är XML, så får vi ut de två värdena. Ett tips är att försöka använda dessa pipes i de sista uppgifterna under kursens gång. Jättetrevligt verktyg. JQ används ju allt som oftast om man till exempel när vi ska göra projektet i slutet av kursen, så är det ju ska vi använda oss av API för öppen data. Och där får man en jättestor fil och vill hitta bara några små enkla värden i den. JQ till att testa med, utveckla med och så vidare. En hel del används för att parsa webbloggar. Om man har en logg på en webbserver som outputar i JSON, så kan man använda JQ för att parsa de filerna, hitta det man vill. Sen tänkte jag att vi skulle titta lite på det här med object construction, att man helt enkelt kan skapa ny objekt. Jag tänkte att vi skulle, den uppgiften som vi skulle göra ska handla lite om det här med object construction. Och vi kan då utifrån vårt JSON-objekt skapa ett nytt objekt. Foo, och sen hämtar vi ut värdet för bar, som ju är den property, den attribute som finns för bar. Så har vi en array med massa data, så kan vi hämta ut de olika värdena där. Och vi ser till exempel om vi har det här objektet, user deadline titles, JQ primer och more JQ, så kan vi koppla ihop det här med att vi använder user och sen komma, och sen vill vi ha title, men vi vill ju ha fördelat alla, i och med att titles finns i en array, så vill vi ha en för varje. Så där får vi ställen, och sen blir title ett nytt objekt. Ett tips kan vara att titta även i tutorial när vi ska göra den lilla uppgiften. Jag tänkte jag skulle koda med och visa min lösning sen när vi är klara. Man kan ju kombinera JQ och till exempel curl. Så jag har hämtat ut från
GitHub API. Hämtade ut website commits de senaste 5. Så låt oss titta på hur det ser ut i terminalen. Om vi då helt enkelt... Oj, här ska vi inte göra så. Vi gör clear först. Och sen klistrar vi in. Paste. Och sen pipar vi outputen av curl-anropet direkt till JQ. Och vi lägger bara det med allra mest enkla filter punkten. Och då får vi då ut en oerhört fin struktur med massa information om de senaste 5 commits till dbweb.se. Och uppgiften går då ut på att från det här curl-anropet hämta ut namn, e-post och commit-meddelande för de senaste 5 commits. Man får ju automatiskt de senaste 5 commits i och med vi anger per page är lika med 5. Så det ni egentligen bara ska hämta ut är namn, e-post och commit-meddelande. Jag ska bara låna min terminal här. Så. Nej. Vi ska inte... Oj.
Ja, då var tiden väl lite grann ute. Jag kom fram till något sånt här. Att vi först så curlar vi ju, precis som vi har tänkt tidigare. Och sen använder vi commit, committer, name för att skapa det här objektet som vi vill ha ut. Och vi ser då att Andreas och Kenneth är lite lata. Emil och Mikael pushar en hel del. Men så ser vi ju också längst ner att Mikael, han skulle aldrig någonsin få för sig att göra en commit för fixed minor typo. Det låter han studenten om. Så misstänker att det kanske kan vara en pull request och att det är bara Mikael som har committat den. Och då ser vi ju i om vi bara hämtar, oj, det här var ett litet. Om vi bara hämtar ut, går till apigithub.com i webbläsaren, så ser vi ju att fix med en typo att author är ett annat som vi har här. Och det är faktiskt August som har gjort istället. Så låt oss istället hämta ut author name. Och då får vi August R istället. Vilket vi kan tänka oss. Jag ska se om jag har den någonstans. Och det vi ju gör med den här punkt parentes, det är ju att den, vi har ju en lång array med commits som vi får ut från vårt curl-anrop. Och det den gör, det är ju att den returnerar varje element i den arrayen som ett nytt element. Så det är därför vi använder punkt punkt hard brackets. Det var min lösning. Jag vet inte om ni har någon annan lösning. Så kan ni ju klistra in den i chatten kanske. Eller så får vi gå och titta lite på här i salen. Bensträckare. Kvart över. Nej, 20 över. Så en kvart kvar. Och sen tittar vi på funktionell programmering, this i JavaScript och lite hur man kan designa sitt JavaScript utan att använda sig av klasser och istället använda sig av objekt. Så 20 över, börjar vi igen.
Då så. Då hade vi räknat ner. Jag tänkte att jag misstänker att vi inte riktigt hinner allt som var planerat idag. Men den allra sista delen, den flyttar vi bara till nästa gång. Det är inget som påverkar just att ni kan klara kursmen 2. Och det är egentligen mer bara för att man ska bli ascool. Jag ska programmera. Så vi tittar på funktionell programmering och sen tittar vi på this i JavaScript. Vad this egentligen är. Oftast så ser man i mycket JavaScript-kod att this används. Många tycker det är oerhört magiskt. Men det finns 4 regler och dem ska vi titta på. Funktionell programmering först. Programmeringsparadigm. Vi har lite andra programmeringsparadigmer. Procedurell programmering var väl mycket sånt vi började med i Python till exempel. Där vi skrev kod. Vi började längst upp på en kodrad och sen körde vi. Sen hoppar vi lite runt i lite olika funktioner. Men allt hände sekventiellt. Allt hände utan att vi använde objekt. Vi använde inte klasser och så vidare. Sen har programstudenterna fått testa på objektorienterad programmering i objektorienterad Python. Och testa på det just nu i objektorienterad POP. Där man även får lite ramverksprogrammering. Där man helt enkelt utnyttjar ett ramverk till vissa delar av det man vill göra. Sen har kurspaketstudenterna fått testa på eventstyrd programmering. Vilket programstudenterna också lite grann har testat på. Asynkron programmering i JavaScript. Så det finns lite olika programmeringsparadigma och en av dem är funktionell programmering och det har det är rätt nära kopplat till matematik, matten och vissa av de koncepten som vi kommer använda inom funktionell programmering är väldigt nära kopplat med matten, bland annat det vi ska titta på idag eller en av de saker vi ska titta på idag, higher order functions eller högre ordningens funktioner är något man har snott från matten. Men för att kunna använda funktionell programmering behöver man inte vara något matte-geni om man känner till regler för hur man använder de olika verktygen vi använder. Vi kommer att ha en väldigt oerhört ytlig genomgång. Det finns massa man kan gräva ner sig i det här. Och det finns till och med hela programmeringsspråk som enbart använder sig av funktionell programmering. Jättespännande. Det används väldigt mycket för system där krav på oerhört många användare samtidigt. Klarna till exempel, betalningstjänsten Klarna, använder ett programmeringsspråk som heter Erlang som är skrivet av Ericsson, bland annat här i stan. De använder Erlang för deras telefonväxle. Och där vet man ju att det är oerhört många, på engelska heter det concurrent, samtidiga requests. Och det är funktionell programmering. Oerhört trevligt. Så det vinner stor framgång nu när många sådana system, där man behöver väldigt många samtidiga anslutningar till systemet. Då är funktionell programmering ett oerhört trevligt sätt att lösa det på. Så det är väl lite bakgrunden. Sen har vi ingen annan naturlig plats. Kurspaketen tittar lite grann på det i Linux-kursen. Vi tänkte vi skulle titta lite mer på det idag. Men i och med att Linux-kursen gick för sista gången så får vi köra funktionell programmering i webapp. Så det blir nog jättetrevligt. Vi kommer ändå det används jättemycket i Mithril. Där använder man de grundkonstruktioner som finns i JavaScript och mycket av grundkonstruktionerna i JavaScript baserar sig på funktionell programmering. Så vi tar en liten genomgång. Jag har förberett lite som den goda tv-kocken jag är. Jag har ju en package.json-fil. Jag har installerat webpack och jag har ett npm run watch-skript som packar ihop min kod med hjälp av webpack-d, minus watch. Jag har en webpack-konfigurationsfil. Det här minns vi ju.
JSMain.js, så vi har ingångsfilen, vår entry file, ser ut så här. Och vår output hamnar i dist. Eller dist bundle. Och jag laddar bundle i vår playground. Så jag tänker att det vi kommer göra idag kommer att skriva ut i konsolen. De olika bitarna som vi behöver skriva ut. Så vi börjar med att importera en fil. Import functional from functional. Man kan välja att skriva med .js om man vill. Man kan också låta bli om man vill så. Jag tycker det är trevligt att skriva .js för att då markerar man att det är en lokal fil. Vi kommer nästa gång se när vi importerar till exempel Mithril. Det är ju en Node.js-modul, en NPM-modul. Så vi har installerat den med NPM install. Och då importerar vi den. Ja, vi importerar så. Och den importerar vi helt enkelt. På detta sättet. Så jag tycker att för att kunna se att det är egna filer så vi måste ha med .slash så vi vet att det är härifrån. Men jag gillar att man har med .js för då ser man att det är en egen fil. Lite tydligare. Så det är min anledning till att skriva .js efter. Låt oss använda functional. Och i functional, så än så länge så ser det ut så här. Vi har en array, var buttons, som ser ut så. Vi har ett public API och vi har ett return public API och sen exporterar vi function. Så jag tänkte att vi skulle skapa en funktion. Den kommer ju inte riktigt rita ut knapparna, eller vi kan väl se om vi hinner med det. Men jag tänkte att man i alla fall skulle loopa igenom dem. Så vi gör helt enkelt function draw buttons. Och sen exporterar vi draw buttons som draw buttons. Om man vill här så kan man ju faktiskt göra så här. Och det som händer då det är att det objektet vi exporterar. Där finns ett attribut, draw. Och den kopplas då till funktionen draw buttons. Och då kan vi anropa funktionen draw buttons med hjälp av .draw. Men jag kan tycka att och det kommer ni nu se rätt mycket kod att man helt enkelt ger samma namn. Det blir lite lättare att hitta sen när man ska in och titta i modulerna. Så jag föredrar nu i alla fall själv att man kör så här draw buttons. Även om det blir lite väl mycket återupprepning, men det gör att man lite lättare hitta det man letar efter. Så man inte behöver först ner i uppslagsverk, titta om vad han kallar funktionen här inne och sen upp och hitta den. Jag tänkte att vi skulle först titta på något som heter muterbarhet eller sidoeffekter i funktionell programmering. I och med att vi har väldigt många eller i och med funktionell programmering försöker lösa problemet med att man har väldigt många samtida requests, så vill vi inte att en funktion ändrar sina inputvärden. Så hade vi här i din inputvärde list till exempel, så inom den funktionella programmeringen så är det inte bra att vi gör så här till exempel. Att vi helt enkelt ändrar det inputvärdet som vi har. I och med att vi har jättemånga samtidiga funktioner så kan det här hinna bli fel när vi skickar runt list till olika funktioner. Så det man gör istället i JavaScript är att använda, nu ska vi se, vi borde kunna hitta en funktion någonstans här.
Jag vill ha ett fönster. Så. I JavaScript. Vi kan inte bara göra så här. Att vi helt enkelt tilldelar list till another list. För som vi har sett tidigare så är another list en array. Eller vi säger i alla fall här att det är en array. Och array är i grunden ett objekt. Och när vi tilldelar objekt till ett annat värde, alltså en annan variabel, då är det inte värdet som skickas, men det är en referens till den arrayen. Så kör vi another list här som ändrar på plats 3 i another list, så ändras även objekt på plats 3 eller på plats index 3 även i list. Så vi kan inte göra så här. Men om vi tittar på array JavaScript. Och nu minns jag aldrig, det är splice eller slice. To type slice, gissar vi på va? Returns a shallow copy. Och det är nyckelordet. Vi vill ju inte ha en referenskopia, en djup kopia. Vi vill ha en kopia av bara värdena. Så det vi kan göra det är att vi helt enkelt använder another list slice. Och så anger vi inga argument. För då får vi hela listan. Vi får en shallow copy och lägger den i another list. När vi då gör den här då ändras det bara i another list, inte i list. Och då kan vi istället returnera another list. Och vi har inte muterat vårt inputvärde. Som var hela grejen med att vi inte vill ha side effects. Side effects, sidoeffekter. Jättebra att när man gör system som är byggda för många samtidiga requests att anamma sådana här sidoeffektsprinciper. Men låt oss titta på högre ordningsfunktioner. Vi såg ju i måste vara i måndags en funktion som heter array prototype map. Och ni kommer se att jag skriver mycket in array prototype. Och det var egentligen det som jag hade tänkt vi skulle ta sen. Vi får ta det nästa gång. Prototyperna. Det är att ett objekt, ett array-objekt, kan delegera vissa av de features som finns för arrayet till array-prototypen. Och vi ser ju här att vi har map som vi tittar på senast. Array-prototype och map. Loopa igenom, returnera element, eller gör något för varje element och returnera en lista. Vi kommer idag att titta på map, filter och reduce. Så vi börjar med map. Och i och med att vi vill använda oss av buttons. Men vi vill ju inte ändra något i buttons. Vi vill ju returnera en ny. Så om vi har var elements. Vi vill ju skapa riktiga HTML-element eller ja, DOM-element för dessa knappar. Så låt oss titta på hur vi kan göra det med hjälp av buttons.map function. Då vill vi ju skapa ett element var element. Är då lika med document.createElement. Och den ska vara av typen button. Och då vill vi ju ge ett namn och vi vill ge den en klickfunktion.
Nu har jag bara skrivit null, men vi hade ju faktiskt bara kunnat skapa en funktion. I was clicked. Och från den så skriver vi helt enkelt bara ut console.log klick. Så ser vi helt enkelt att något händer också. Och då lägger vi I was clicked. Där. Så när vi sen vill lägga till, först lägger vi till text. Och där har vi ju vi loopar över array buttons och har då för varje element button, så button.name. Det är riktigt trevligt att man här väljer något sägande namn, kan jag tycka. Annars blir det I eller IL eller något sånt, så blir det väldigt svårt att läsa sen koden. Nu blir det ju verkligen button.name. Och sen element.add eventlistener. Listener. Klick. Och då vill vi ju helt enkelt bara ha button.function. Och sen return element. Och då skriver vi helt enkelt ut console log element. Då tittar vi till i vår terminal. Npm run, och vi vill ju titta på det så det ska watchas. Och vi ser, nu borde vi ju definitivt få lite fel. Det gjorde vi inte. Vad trevligt. Vi skriver riktig kod. Eller bra kod. Och vi hoppar dit. Nej, det gjorde vi inte. Absolut inte. Så. Så låt oss ladda om sidan. Element is not defined. Vi ser det i drawbuttons functional.js på rad 17. Return element. Console log element. Den var inte definierat längre. Ja. Vi borde kunna ladda om. Vi har watch på. Console log element ska det ju vara. Så. Och vi får då ut en array, två buttons, och vi hade då kunnat skicka den till någon form av någon form av ritfunktion. Men vi har använt map. Vi har aldrig ändrat. Vi kan ju titta i buttons. Vi ändrade aldrig något i buttons. Så vi har inga sidoeffekter. Vi har ju kvar vår array precis som vi förväntar oss. Låt oss titta på filter då. Vi kör att den ska heta filter buttons. Om vi bara om vi till exempel innan att vi vill rita ut dem, så vi bara ritar ut vissa av knapparna. Så kan vi använda filter. Buttons.filter. Och det returvärdet som filter vill ha, vi kan ju titta på dokumentationen. Varför gör den inte rätt här? Array, prototype och filter. Och den vill ha tillbaka ett booleansk värde, ett true eller false. Är värdet true, så är den kvar i arrayn, eller i den arrayn som returneras från filter i den nya arrayn. Annars så är den inte kvar.
Så låt oss säga att vi vill ha kvar dem där siffrorna är större än 4. Så vi kommer bara ha kvar den som heter delegation. Så button punkt number större än 4. Och om vi då helt enkelt kombinerar dessa två, vi kan ju direkt returnera här. Och vi har då att vi här vill ha vi kan ju vara duktiga bara egentligen säga så. Vi returnerar direkt. Så tittar vi lite på hur vi kan kombinera dessa två funktioner för att få tillbaka en lista på element med de knapparna som har number större än 4. Vi går till function på main. Vi har draw buttons. Och sen måste vi ju på något sätt exportera den också. Filter buttons. Filter buttons och buttons. Vi kan ju än så länge så låg ju buttons som en privat variabel inuti klassen. Nu lägger den som en publik variabel som vi helt enkelt kan använda. Så om vi kör functional buttons. Så skriver vi ut dem. Så ser vi vad vi får tillbaka. Den var och då fick vi tillbaka vår array precis som vi hade förväntat oss. Så låt oss innan vi ritar ut buttons så tar vi helt enkelt functional.filterbuttons inåt i funktionen. Så nu har vi alltså en console-log längst ut. Vi har en functional draw buttons och en functional filter buttons. Så filter buttons returnerar en array med buttons och draw buttons returnerar en array med element som vi sen skriver ut. Allt går bra i Webpack och vi hoppar till och vi får då ut ett DOM-element precis som väntat. En sista funktion som jag tänkte vi skulle titta lite kort på är en funktion som heter reduce. Array prototype reduce. Och det som vi som den gör, det är att den exekverar en reducer function som vi skickar in och resulterar sen i ett singelt eller ett värde som vi som vi sen kan skicka den tillbaka till. Så vi tar helt enkelt vi har ett current value och vi har en accumulator. Så det som ackumulerar blir helt enkelt det vi har. Så vi skickar helt enkelt, summerar helt enkelt över en array. Så vi har ju vår array, vi har ju buttons. Och vi skriver då vår kod för det. Så function accumulate. Och vi returnerar buttons.reduce. Och då har vi ju då function. Och vi har då måste tillbaka till här.
Vi har accumulator, det vill säga det som vi har som är vårt summan. Så vi kan väl kalla den accumulator. Och sen har vi det nuvarande objektet, och det är ju då button. Och det vi då vill returnera från vår reducer-funktion är return accumulator lika med eller plus och sen button punkt number gånger 2. Så vi helt enkelt har summan på dubbla värdena från button punkt number. Så det är hur reduce fungerar. Låt oss console log functional punkt vad heter den? Accumulate. Vi måste ju även exportera den. Så. Accumulate. Så. Och när vi sen har packat i webpack och går in och laddar om i Firefox Developer Editions, så ska vi gärna få 16, vilket väl kan stämma någorlunda. Jag vet inte varför vi får ut objekt. Låt oss titta i dokumentationen. Vi ser att vi ska skicka med ett startvärde också till reduce. Vi har ju funktionen accumulator button, och sen som andra värde så skickar vi med 0. Och vi ser då att det blir 22. 16 plus eller 8 gånger 2 plus 3 gånger 2 borde bli 22. 16 och 6. Så det stämmer. Och här hade man ju kunnat skicka med en sträng också. Hej hopp. Eller hej hej. Och då när vi laddar om så får vi ju hej hej 616. I och med att det då blir en strängkonkatenering istället. Så man kan även använda det för att bygga upp hopsträngar. Så vi hade ju kunnat skicka med en tom sträng. Och då... om vi då har button name all names. Och när vi så laddar om så får vi all names this och delegation. Så man kan även använda det för smidiga ihopsättning av namn. Så. Då så. Vi skyndar lite vidare här. Vi har mental break, det får inte bli en minut. Vi shifter frame. JavaScript this. Och det här har jag pratat om att det känns lite som magi. Men det finns fyra regler. Vi har default tilldelning, vi har implicit, explicit och vi har new tilldelning. Så låt oss titta på lite grann vad som händer när vi använder this. Och vi kan ju börja med att helt enkelt till exempel i accumulate-funktionen helt enkelt bara skriva ut function log this. Se vad som händer. Vad är this i funktionen accumulate i modulen functional.js anropat från main.js? Vi ser då att this blir helt enkelt modulen functional. Och inte bara funktionen, men modulen functional. Det här är ju ett exempel på implicit
tilldelning av this, och i och med att vi tittar på vart anropas funktionen ifrån, vilket scope den anropas ifrån, och vi ser ju att den anropas som en del av functional modulen, functional objektet, och därigenom så har vi implicit hopbindning. Men låt oss istället kommentera ut det här och titta på de fyra olika. Så om vi tittar på vi importerar this från this. Och om vi då i this helt enkelt kör det som inte som en modul. Jo, det kan vi göra. Nej, vi börjar här. Om vi har till exempel funktionen, vi kallar den function output, och det vi vill göra är då helt enkelt console.log this.a. Vi vill helt enkelt skriva ut variabeln a och se vad som händer. Var a är då lika med 2 och output anropar vi då. Så låt oss se vad som händer när vi kör den här. Vi gör så där först. Så, vi har så här main. Vi kan till och med vi gör så där. Vi kör helt utan någonting runt. Vi har en funktion output, vi har en variabel a och vi har output. Låt oss se vad som händer. This is undefined. Och anledningen till det är att vi helt enkelt kör useStrict, tror jag. Vi får då inte tilldela A i globala scopet till this. Och kör vi ut så får vi fortfarande undefined. Det här var inte tanken. Den skulle skriva ut 2. Output, output, funktion. This.a. Kan det vara så att det är webpack som spökar här? Låt oss öppna upp index.html. Där. Main.js. Main.js. Och där fick vi 2. Så det var helt enkelt webpack som spökade det här sammanhanget. Jag hade bara testat den utan. Så här ser vi ju att stället vi anropar funktionen ifrån är det som blir this. Det blir alltså globala scopet som är this. Allt som är tilldelat i globala scopet. Så vi kan ju till och med om man är riktigt äventyrlig så vet vi ju att output är definierat i globala scopet och this.output output borde då referera till sig själv. Så vi kan väl se vad som händer. Vi får ut function output. Så vi ser ju alltså att i det här fallet där vi inte har någon specifik tilldelning så blir this det som är definierat från call site som det ju heter ställer vi anropa och vi har då att globala scopet är this. Om vi istället binder den implicit, om vi säger att A här är ett objekt. Vi har då B är lika med 42 och vi har då att output är lika med output och vi har då att this.b och vi anropar då
A.output. Då får vi det som heter implicit ihop koppling, implicit binding av binding av B. Så när vi anropar den så får vi 42. Så vi har alltså att output eller A.output har ett värde B. Och vi har då bundit det implicit. Om vi inte har ett B men då har ett B här ute, får vi se vad som händer. När vi sen anropar. Vi laddar om och vi får då undefined. Precis som vi egentligen hade förväntat oss. I och med att vi då, nu har vi ju gjort en bindning av output till variabel A. Och den har ju ingen koppling till B. Så nu är A.output funktionsanropet kopplat till objektet A. Och A blir då this. Vi kan ibland tappa bort vissa av de här sakerna också. Och det är därför att det kanske ibland är bättre att använda det som heter explicit bindning av objekt. Så har vi ett C-objekt där vi har en D-variabel eller en D-attribut som har 21 som värde. Så kan vi helt enkelt använda en funktion på funktionsprototypen. Så låt oss titta lite på hur vi kan använda det. Så om vi först bara skriver ut console.log output. Så ser vi att function output även har ett argument som heter prototype. Och vi ska se om vi har några funktioner på den. Här har vi en funktion som heter call. Och vi kan använda den funktionen på output. Så output. Och sen .call. Och sen skickar vi med C-objektet. Som ett explicit bundet objekt. Och C blir då vårt this. Så vi kan this.d. Så output.call, vi anropar funktionen med C-objektet explicit bundet till objektet. Och vi får då 21, precis som vi förväntar oss. Då så. Vi har även i JavaScript, trots att det oftast är kopplat till sådana riktigt hårda klassorienterade programmeringsspråk, ett new keyword. Så om vi har function output med ett A argument, så kör vi this A är lika med A. Då kan vi genom att döpa i det här fallet, vi har återanvända C, kan vi helt enkelt köra new. Oj, jag är lika med new. Output. Vi skickar då in 34. Och när vi sedan kör console log C.A borde det bli, va? Då får vi ut förhoppningsvis 34. Och det här är ju ett sätt att binda det med hjälp av new nyckelordet. Och vi får ut 34. Vad händer då om flera olika saker gäller? Då om man använder new så är det
går det över explicit. Om man använder explicit så är det över implicit, och implicit står över default. Så prioriteringsordningen är uppifrån och ner. Och det som vi missade är lite att titta på prototypen. Vi skulle ha tittat på array function object prototype. Vi skulle titta på en funktion som heter object create, som gör det möjligt för oss att skapa objekt baserat på ett prototypobjekt. Och vi skulle ha tittat på exempel med delegering istället för arv. Och sen hade jag tänkt att jag skulle ha hunnit med en bonus också, men vi hade ju redan varit en halvtimme försenad. Hur man kan använda sig av webpack i produktion. Man anger det helt enkelt med minus p. Skickar med en annan konfigurationsfil som definierar vad som ska hända då och vilken fil den ska sparas i. Och då kan man ju lämpligt lägga det här kommandot under npm-skriptet build. Och då kan man då skriva npm run build för att få produktionsfilen. Så vill man börja med webpack i produktion så ser det ut ungefär så här. Och sen döper man om. Egentligen är det smidigast. Det är bara att byta om filnamnet i den nya webpack-produktionsfilen. Man tar helt enkelt en kopia av webpack.config.js och döper om den till exempel till bundle.pack.js, så man har en hoppackad version. Och så kör man på det sättet. Namnet på den här är helt villkorligt. Det är bara så att vi vill ha en, här anger vi ett namn som kommer efter den konfigurationsfil vi ska hämta ifrån. Så gör man bara webpack-p utan det efteråt, så tar den webpack.config.js, men då skriver den över vår utvecklingsvariant med produktionsvarianten. Så det är ju också en möjlighet om man vill det. Vill man börja använda det så är det fritt fram. Det var allt för idag. Vi har redan gått 2 minuter över. Nästa vecka så tittar vi lite på det här med prototypen och sånt, om vi hinner med. Vi får se. Annars så blir det om 2 veckor. Tack för idag. Jag är kvar i chatten en liten stund om det är någon fråga från distansstudenter. Annars är det att ni får ha en trevlig lunch. Nu snöar det ute. Ja, ah, men vaff. Det blir nog så att jag spelar in prototypgrejerna istället. Det blir nog bättre. Jag tror inte jag hinner med någon gång egentligen. Så vi spelar in lite. Blir lite video. Jag tackar för mig idag och trevlig lunch. Trevlig lunch!